För 90 år sedan rullade bröderna Wright ut sin flygmaskin och flög. Flyget skulle komma att revolutionera kommunikationerna. Och detsamma gäller ju seklets andra stora uppfinning, automobilen. Och T-Forden, den blev en enorm succé. Liksom snart också radion. Nylon och andra syntetiska material öppnade en helt ny kemisk värld för 1900-talets industri och dess konsumenter. Det fantastiska seklet. Ja, det där var alltså några exempel på de tekniska och vetenskapliga genombrott som har skett under 1900-talet. Vi ska återkomma till flera här i Vetenskapens värld i närmare bestämt ytterligare 3 program. Och vi celebrerar alltså de här återblickarna genom att premiärvisa vår nya vignett. I och med dagens program så är Vetenskapens värld faktiskt inne på sitt 28:e år. Tack för att ni hänger med. Flyget och bilen och radion fick alltså sina publika genombrott i början av det här seklet. Men de skapades faktiskt redan under förra seklet. Och den första människan som flög i luften, det gjorde han för övrigt redan för drygt 200 år sedan. Och när det gäller bilen så fanns den i många varianter redan på 1800-talet. I Sverige till exempel i form av en ångbil som byggdes redan 1892. Också radion skapades under 1800-talet, men först under vårt sekel så utvecklades den till ett häpnadsväckande massmedium som till och med kom att påverka historiens gång. Vad hade till exempel Hitler varit utan radion, kan man ju fråga sig. Om radio och bilar och flyg i vårt århundrade ska vi alltså berätta i kvällens program. Och det har producerats av den amerikanska televisionen. There's no better place to begin this part of our odyssey than at home. The year is 1900 and a lot of things are different, especially the technology. Take a look around. Fresh food is kept cool in the ice box, as long as there's a block of ice in there with it. Although some prosperous houses nearby are electrified, the light here comes from gas and kerosene lamps. Rich folks have running water and toilets, but most working people wash with a pitcher and a bowl. Use an outhouse in the back. To take a bath, you have to pump enough water by hand and then heat it on a coal or wood-burning stove. It's a big job, so members of the family take turns in the tub on Saturday night. There's no telephone to get the latest news, but there is one at the general store, along with the daily paper. Full of incredible stories about new inventions. Why, there's even a story here about 2 brothers who say they've built a flying machine. If you could imagine that. Det här är en av sekelskiftets mest spännande tekniska nyheter, flygplanet. 1903 blir bröderna Wright bland de första människor som lättar från jorden i en maskin som är tyngre än luften. De arbetar hårt för att förbättra sin uppfinning och ju bättre de lyckas desto mer förtegna blir de. Konkurrensen är hård
och någon skulle kunna kopiera deras konstruktion. –1910 hålls en internationell flyguppvisning i den växande staden Los Angeles. The meet was ballyhooed all over. Posters, signs, special trains from downtown Los Angeles out here to the aviation field, they called it. The stands held 30,000 people. They were really an optimistic group planning this. En av huvudattraktionerna är Glenn Curtis, en tävlingsmotorcyklist och skicklig konstruktör av snabba maskiner. Curtis har hastighetsrekordet i flygning, hela 77,5 kilometer i timmen. The first plane taken off was Curtis himself on the opening day. The crowd was silent, watching the engine rev up. There were those who doubted that this could even happen. And then watch it taxi and take off. And they let out a cheer. They were just, I mean, it's going, it's happening in front of us. Look at that as they watched the plane. And strangers shook hands with one another because they were actually witnessing men free from the earth at last. En fransk före detta cirkusartist och numera pilot, Louis Poulain, försvarar Frankrikes ära. Utan att ha anmält sig lågsniffar han över läktarna. Åskådarna chockas först, men sen ger de honom stående ovationer medan han flyger en sväng över området. Under de följande 11 dagarna tävlar Poulain och Curtis om prissumman som är över $50,000. Amerikanen flyger fortast, men fransmannen vinner de flesta tävlingarna. Poulain went up, no parachute, 4,100 feet. Boy, that was something. And then Poulain also took the long distance record. He flew from here to the Santa Anita racetrack and back, 45 miles. Konkurrensen mellan både flygare och flygplanskonstruktörer blir allt hårdare och till och med mellan olika länder. Och det är konkurrensen som formar flygets utveckling. I flera år har Frankrike ansett sig ha ledningen. Fransmännen har experimenterat med olika sätt att flyga i över 100 år. Därför tar man för givet att det första fungerande flygplanet ska byggas av en fransman och inte av 2 amerikanska uppgångningar. Along comes news dribbling in from America about these 2 guys experimenting out in Dayton, Ohio. And it sounds as though if these stories are true, these guys have really moved well beyond anybody else. And it's
knowledge that the Wright brothers are out there working and achieving success really lights a fire under the French aeronautical community. 1906 gör Alberto Santos Dumont en kort flygtur. Hans plan har inspirerats av berättelser om bröderna Wrights maskin. Bröderna vägrar göra några uppvisningar innan de har fått sitt patent godkänt. Så parisarna, de tror att det här är första gången ett flygplan tar sig upp i luften. Det dröjer till 1908 innan bröderna äntligen visar sin skapelse. Wilbur Wright väljer Frankrike för sin första uppvisning utanför USA. And they are stunned that they're flying for more than 2 hours. And no one in Europe is flying for any more than a few minutes or half an hour. That is a rude shock in 1908 to be outdone so dramatically in Europe. Wilbur Wright tar Paris med storm. Hans uppfinning inspirerar konstnärer och granskas av flygplanskonstruktörer. I Europa har man koncentrerat sig på att få upp ett plan i luften. Det geniala med bröderna Wrights maskin är att den kan manövreras. Genom ett system av linor och block kan man skeva vingarna och därmed parera luftströmmar och styra planet i vilken riktning som helst. Trots brödernas patent så kopieras de skeningsbara vingarna snabbt. Den politiska oron i Europa gör tekniska innovationer allt mer värdefulla. The Europeans had to worry about their neighbors. They didn't know what value this new thing, the airplane, was going to have. But they did know, if they were French, that the Germans were fiddling around with Zeppelins and airplanes and so on over here. And by George, we better keep up with what they're doing. I USA är intresset för att utveckla flygplan inte lika starkt. Ibland vill man bara göra reklam för sin verksamhet. För att öka upplagorna erbjuder tidningsmagnaten William Randolph Hearst $50 000 till den som kan flyga från USAs östkust till västkusten på mindre än 30 dygn. Calvert Perry Rogers ska flyga en maskin som byggts av bröderna Wright. En lång rad av Rogers förfäder har varit sjöhjältar. En sjukdom i barndomen har gjort honom döv. I flyget har han hittat något som passar hans gränslösa energi. Den stilige piloten är idealisk för Hearsts reklambilder och han flyger alltid med en cigarr i munnen. Den 17 september 1911 startar han från en park i New York. Än så finns det inga särskilda flygfält. När han flyger västerut så följs han av ett specialtåg med familj, mekaniker och reservdelar. Rogers orienterar sig genom att följa järnvägen. Fyra veckor och 4 kraschlandningar senare kommer han till Kalifornien, där han får en hjältes mottagande trots att det är över 3 mil kvar till Stilla havet. Han gör ett försök att äntligen komma fram till kusten. Men stöter återigen på problem.
Den här gången får han en hjärnskakning och en del inre skador. Han bryter också ena vristen. Men med kryckorna fastsurrade vid planet så fortsätter han och landar på sandstranden. Han är först över den nordamerikanska kontinenten och flygningen tog 49 dagar. Det man firar är viljans seger, ett dramatiskt bevis på att en enskild tävlingsmänniska kan fånga intresset och föra fram en ny teknik i blickpunkten. I Europa är det den politiska oron som har ökat intresset för flygplanen. If you look at Europe before the First World War, you have really sophisticated flight laboratories popping up in one country after another. Even in nations like Russia, for example, you have major sites where really important aerodynamic research is being conducted. Again, in the German universities, wing theory is being born, for heaven's sakes. I augusti 1914 bryter första världskriget ut. Markstriderna rasar, men ingen vet riktigt hur man ska utnyttja det nya flygplanet. I början samlar flygarna in den sorts information som alla generaler vill ha. Vad är det som händer bakom nästa höjd? De mål som har upptäckts från luften kan beskjutas av artilleriet på marken. Flygspaningen ändrar krigföringen. Eftersom varje framstöt nu kan avslöjas i förväg så gräver båda sidor skyttegravar längs den 650 kilometer långa västfronten. Det är bara i luftrummet som man har någon verklig rörelsefrihet. The English and French pilots of the time are not really content just to fly and look. They are often public school boys, public school sportsmen, in fact. Last thing they plan to be is a taxi driver. They decide this war needs to be more interesting. I'm going to drop bombs. And let's see if I can't carry a machine gun. En tysk uppfinning synkroniserar eldhastigheten till propellerns rotation och man kan nu installera en kulspruta i planet. Den lättmanövrerade ensitsiga maskinen förvandlas till ett militärt jaktplan. År 1917 har bombningen från luften skapat det tunga bombplanet. Tyskland är först med att sprida kriget utanför slagfältet när man bombar London från luften. Dödsoffren är få, men det ger en försmak av vad som ska komma. När USA träder in i kriget 1917 förvandlas flygplanet från en nymodighet till en nödvändighet. Men de amerikanska konstruktionerna är inte längre konkurrenskraftiga. People ask why America, the home of the airplane, has fallen so very far behind the Europeans in only 6 years.
Well, it's because of the investment the European governments have made in the technology, and the American government hasn't. Efter krigsslutet 1918 så finns det inte längre något tvingande behov av flygplan. De federala myndigheterna säger upp kontrakten med de amerikanska tillverkarna. Men det finns ingen återvändo och utvecklingen kommer att tvinga fram allt större förbättringar inom flygplanstekniken. Det kommer att ta lång tid under seklet att föra ut flyget till den breda allmänheten, men nu finns det inte längre något tvivel om att det kommer att ske. When we think of technology, we inevitably think of inventions like the airplane. But technology isn't just a clever device. It's everything that goes along with it and makes it possible. Take the newly invented automobile, for example. Good roads are needed for drivers to use, not to mention traffic lights and parking lots and road maps. New businesses have to service cars, like this garage, now charging 7 cents a gallon for gasoline. Must be inflation. Of course, this business wouldn't even exist without cars. Every part of a system of technology is dependent on all the others. The birth of an invention, like the automobile, is only the beginning. För att ha råd med en bil, en sån här Packard av 1908 års modell, så måste man ha pengar som gräs. Man behöver också ha en mekaniker för att hålla den igång. Den här invecklade uppfinningen verkade vara en leksak för de rika. Om den inte gjordes billigare och blev lättare att få tag i. Henry Ford påstod sig veta hur det skulle gå till, och han hade förmågan att locka till sig begåvade ingenjörer. Hans medarbetare var liksom han själv självlärda, men de var bland de bästa bilkonstruktörerna i Detroit. Under en epok när bilar var handgjorda och dyra så beslöt de att bygga en billig och pålitlig bil. De vet att hemligheten är att förenkla tekniken, skapa en bil som är lätt att sätta ihop och som ägaren själv kan underhålla. Konkurrenternas bilar bestod av över 8000 delar, men deras bil ska inte behöva fler än 5000 delar. T-Forden blir ett mästerverk. Den är robust, klarar nästan vilka vägar som helst och är lätt att underhålla. It's a perfect match for the situation in 1908, 1909, 1910. It hit it not often, I think, that a design hits its environment perfectly, just boom, without any overlap and slippage, and this one did. Ägarna älskar bilen från första stund, och för kvinnorna så innebär den en ny självständighet. T-Forden blir en familjemedlem. There was one fellow by the name of Tom Ford, and we used to go on picnics in Chicago in the open Model T. We ordinarily went to the park in a streetcar, but if Tom came by and we got into his car, oh boy, that was a big thrill. He put about 12 people in that. We thought he was way ahead of his time.
1912 bygger man 78 000 bilar och det är dubbelt så många som året innan och beställningarna fortsätter att välla in. We're now talking a volume of production that no one has ever thought of in history. So if you're going to really turn out thousands and thousands of units, you've got to now get very fine-grained about how do you get these heavy, funny-shaped objects, the various subcomponents of a car. How do you get them to where you want them when you want them? Rationaliseringsexperter lägger fram planer för en vetenskaplig företagsledning. Men Henry Ford har redan utformat sin fabrik så att delarna levereras i en för tillverkningen logisk följd. Sen får man en briljant idé. Man konstruerar verktygsmaskiner som inte kräver någon större yrkesskicklighet att hantera. Men det återstår en viktig flaskhals. Getting the parts to fit is the joker in the deck. The trick of cutting metal so that it's the right shape is handled by manufacturers most of the time until about 1905 with files and vices at the end. So you have a skilled person who says, no, not quite right, put it in the vice, well, that's better, put it back on, try it, make sure. So it's called hand fitting and finishing. It takes a revolution in the strength of cutting tools so that you've got knives to cut metal, and the knives have to be strong enough that they don't keep wearing out. And then you can begin to say, all right, here's a box full of these things. No one has to finish these off. Just grab anyone out of the box and it'll fit right on there the way it has to. Once you begin to have genuine interchangeable parts, then the concept of flow changes. I april 1913 står arbetarna på generatoravdelningen uppradade längs en lång bänk. De får i uppgift att montera en del vardera och så skicka arbetsstycket vidare och sen upprepa samma sak. Produktiviteten blir 4 gånger så hög som förut. Snart använder man samma metod vid monteringen av motorerna och av växellådorna. Men då uppstår en ny flaskhals. Delarna tillverkas så snabbt att det blir problem med lagringen av dem i den hall där slutmonteringen sker. På försök bygger man ett löpande band där också. I början så följer montörerna med bandet. Sen får de stå stilla medan delarna levereras till dem. Monteringen av chassit tar nu mindre än 2 timmar mot tidigare 12,5. Mellan 1913 och 14 nästan fördubblas produktionen av T-Forden. Det löpande bandet lägger grunden till konsumtionssamhället med dess ofantliga mängder av produkter. Det som vi nu tar för givet. Men för arbetarna vid det löpande bandet har produktiviteten sitt pris. Deras arbete är hårt och bedövande monotont. 1914 stannar genomsnittsarbetaren bara 4 månader på Ford. Den höga personalomsättningen hotar produktionen. Ford fördubblar lönen till $5 om dagen. En oerhörd summa för arbetare utan yrkesutbildning. The moving assembly line cuts you up and spits you out.
But people will put up with a lot if they're going to make double the money they were making before. You read letters of immigrants going back to the various old countries in Europe, and they'll say, this is very hard. And they don't just mean Fords. The work here is very hard, the life is very hard, but if I don't get injured and I don't get laid off, I'm making very good money. Man tjänar mer än någonsin tidigare. En del kan till och med köpa en T-Ford åt sig själva. Bilen gör ett särskilt stort intryck på ungdomen. Den erbjuder allt som de önskar sig. Frihet, en känsla av äventyr och fara. Ingenstans är bilen populärare än i Los Angeles, den första stad som får känna av bilismens effekter. You now could go your own way to any destination you had. You didn't have to depend on public transportation and wait for public transportation. The big thing, you didn't have to wait. It was your car and your transportation. Bilen börjar förändra städernas utveckling. Nu kan man bo nästan var som helst, långt borta från stadskärnan. Bilen blir själva symbolen för frihet och oberoende. In America, there is this concept of freedom that you can reinvent yourself. You don't have to live in the same town as your parents. You don't have to live the same kind of life. You don't have to do the job that they had. You can go where your dream takes us. I think the first step in making that a mass dream is the coming of an inexpensive car that can, you want to leave where you are, you get in the car and drive. Av alla de tekniska landvinningarna under 1900-talet så är det bilen som kommer att förändra vårt liv mest. Sometimes we don't even know what a technology is good for. It can take years to find out. A good example is radio. At first, around the turn of the century, all you can produce with a radio transmitter is a blast of radio waves created by an electric spark. You can see what the signal looks like on this oscilloscope. When these waves are switched off and on by a telegraph key, the result is wireless telegraphy. Radio is first used to transmit sound in 1906. That's when an American physicist generates a continuous wave signal, which he then modulates with sound. He tries it out on Christmas Eve along the Massachusetts coast. Wireless operators aboard ships at sea think they have heard a miracle when from among the Morse code beeps on their headphones, there emerges the sound of a violin playing Silent Night. I början tror man att radion kommer att användas som en trådlös version av telefonen. Det är en tilltalande idé för alla som bor under de växande härvorna av telefonledningar. Men vill man ha en radio så får man bygga den själv. Därför så är det människor med tekniska kunskaper som sysslar med det nya mediet. Often there were men who'd been in the war who learned about radio there, and they came home. They put vacuum tubes in their pockets as they left because there weren't any vacuum tubes available. And when they got home after World War I, they started building radio sets with vacuum tubes. 1916 monterar Frank Conrad ihop radioutrustning som tillverkas av hans arbetsgivare Westinghouse. Han resonerar med sina kollegor om deras gemensamma intresse och en dag börjar han spela musik för sina vänner via etern.
Med hjälp av en 100-wattsändare och en antenn hög som en telefonstolpe hörs han vida omkring. En av cheferna på Westinghouse, Harry Davis, hör talas om Conrads sändning och blir inspirerad. Davis inser att radion kan bli ett massmedium. Ett radioprogram kan sändas till ett stort antal människor och om programmet är lockande så måste de köpa radioapparater som tillverkas av Westinghouse. –1920 sänder Westinghouse ett av historiens första radioprogram från fabrikens tak. Och när man avslöjar valresultatet innan det står i tidningen så väcker det sensation. There was a sense that, like all technologies, I think, a sense that there were vast opportunities for human improvement. This would bring better communication. It would then bring people in closer contact with each other. They would understand each other better. The nation would be more unified. The world would be more unified. Inom 2 år har 100 000 radioapparater sålts och 500 stationer sänder program. A kid next door had one. I couldn't believe I was hearing a voice from someplace, no telephone wires or anything. And it was great. And I used to go over and listen to music in his back porch to hear, come on, let me try him. Allt fler företag startar en radiostation och gör reklam för sig själva. We are broadcasting from the Texas offices of the Cook Paint and Varnish Company to say hello to all our friends. Företagen får sällskap av universitet, kyrkor och föreningar och tidningar. They weren't sure why sometimes, but it seemed like a good idea. You position yourself as hip, as technological, as cool. And so people started radio stations for that reason. They liked the feeling that they were in on the ground floor of this new technology. The problem was how to fill up these hours. So station managers would just pretty much take anyone who wandered in off the street and was willing to perform. They'd say, great, thanks, fill up time. How many numbers can you perform? We'll take everything. To get to hear your neighbors on the radio is fun. And in some ways, that was the favorite radio show. Everybody in my childhood, like maybe had a little crystal radio, and everybody spent a lot of time fussing with this little crystal radio. And you tried to get the farthest distant station possible without regard to what the content of the programs was that you were listening to. W.O.S. Jefferson City, Missouri. The King of the Ivories will play his famous interpretation. En del program börjar locka till sig lyssnare. Hey, Doc. What is it, Bill? Do you think I'll live to be 100 years old? Well, I don't know. Let me see. Do you smoke? No. Do you drink? No. Do you stay out late at night? No, sir. Do you run around with the flapper? I should say not. Well, what in the world do you want to live to be 100 years old for? When radio broadcasting began, it was incredibly varied. Lots of music, occasional dramas, lots of opera, some jazz, mostly whitened up. You don't want to have any African Americans on the radio because it's coming into people's homes. White people might not want black people in their homes, so black people were kept off the radio. I mitten på 20-talet har radioapparaterna fått högtalare och försörjs med ström från ett vägguttag. Many of the early ads would have rooms that seemed to be glowing with a kind of misty aura that came from this kind of magical sense that something very ethereal and uplifting was coming to you in this magical way through the air. Men avlägsna stationer försvinner ofta lika magiskt som de dyker upp.
eller också överröstas de fullständigt av störningar. Dessutom har man problem med programsättningen. De rika stationerna i storstäderna sänder från viktiga händelser som till exempel Demokraternas konvent 1924. Men få andra stationer har råd med sådana populära program. People would start these radio stations without any idea that programming costs a lot, and they started losing money. And so programmers, radio station owners started to say, this isn't working for me. It's okay to have our name in front of the public and to be cool, but not if I'm going to lose big bucks. So who pays for radio became a really big question. Stationsägarna försöker få betalt för reklamen, men reklamköparna är avvaktande. Two qualities really caught their attention about radio. One was the idea of its intimacy, and another was its intrusiveness, that it intruded directly into the center of the house, the center of the family. You were a guest in somebody else's living room. And there was this feeling of, on the one hand, isn't this wonderful that we can make this connection? And on the other hand, a kind of, dare we say anything that will offend them? Dare we mention our product? Ett annat problem är att reklamen bara når en liten del av lyssnarna samtidigt. Och därför planerar man ett riksomfattande sändningsnät. Om signalen sänds via telefonledningarna till lokala stationer över hela landet så ökar ju antalet lyssnare. Och för att hålla kvar lyssnarna så måste programmen bli bättre, vilket säljer fler radioapparater. Det här är en idé som löser många problem och 1926 så bildas det första rikstäckande radiobolaget National Broadcasting Company, NBC. När sändningarna täcker hela landet så är till exempel däcktillverkaren Michelin beredd att betala för musikprogram. Kostymeringen är allt annat än diskret, men produkten nämns bara i programtiteln Michelins timme. Palmolive had its stars, its leading tenor and soprano, change their names so that the soprano was given the name Olive Palmer, and the baritone was given the name Paul Oliver. And for the next few minutes, you are going to be entertained by Rudy Vallee and his Connecticut Yankees. När varietéstjärnorna gör sitt intåg så blir radion en kommersiell framgång. They were perfect, and they had big names. People would tune in to listen to them. They knew they were famous. They were vaudeville stars. I think it's one of the ways that people came to accept these commercials is that these great entertainment talents took this material, integrated it into entertainment programming, and made it seem not so bad. As the storm breaks around them, the sheriff's posse gathers at Pine Creek Forks. På 30-talet får radion sin slutgiltiga form. All right, boys, let's hit out! En teknik som man trodde skulle ersätta telefonen har utvecklats till något fullständigt unikt. Come on, men, we're gaining on them. They've seen us, Tom. Right, fellas. They probably have fresh horses at the creek. Hold up there.
We'll set fire to the gap and stop. Whoa! Slim, you chop a couple of them small trees. Right. We'll spread a fire they can't get through. As radio helps sell more and more mass-produced goods, like this refrigerator, there are more new goods to sell, thanks to another technological revolution. This one has to do with materials, what things are made of. In 1930, before the revolution, milk bottles are all made of glass. You can see through them to tell just how pure the milk is, but you do have to be careful when you put them down. They're heavy, too. This tennis racket is strong and it's flexible because it's made of white maple. But the wood isn't cheap. The tennis balls bounce just fine thanks to their Malaysian rubber. But Malaysia is awfully far away. In fact, this handkerchief is smooth and lightweight because it's made by silkworms in Japan. But in the 1930s, Japan is getting less friendly each year. All of these materials are natural, but all of them are relatively expensive or hard to get. Then, one day a chemist decides to find out just what gives these materials their desirable qualities. He wonders if it might even be possible to create something like them in a laboratory. Historien om det första helt igenom syntetiska materialet börjar 1927 vid DuPonts kemiska fabrik i Wilmington i Delaware. Man har skapat sig en förmögenhet genom att förvandla naturmaterial som trä till exempel cellufan. Men kemichefen Charles Stein tror att företaget kan växa. There was very little understanding of the fundamentals of what they were doing. They only knew that things worked because they worked. And Stein had a real belief that if you tried to understand at a more fundamental level what was going on, what's the chemistry that's going on in these processes, that they would inevitably be able to improve what they were doing. Stein bygger ett nytt laboratorium avsett för ren forskning och han vänder sig till den lovande unge kemisten Wallace Carothers. Han tackar ja sen Stein lovat att han själv får bestämma över sin forskning. Laboratoriepersonalen är välutbildad och utrustningen den bästa som kan fås för pengar. Carothers' coworkers loved to be around him. He was not only their scientific leader, but he was the one who knew more about music, knew more about literature, who read the most. And it was a marvelous time. Han leder in forskningen på polymerer, alltså sådana strukturer som gör silket mjukt. Vid den här tiden är forskarna oeniga om vad polymerer egentligen är. Carothers wanted to show that these natural materials were just longer chain molecules. They weren't mysterious. They could be understood by principles already then known. Han tänker bevisa sin tes genom att skapa en polymer i ett provrör. Ett år senare pågår försöket fortfarande. And they seemed to stall. They seemed to be unable to reach beyond a certain chain length. They were very frustrated. Carothers, being a very good chemist that he was, did some thinking about why the chemical reaction might be stopping. One of the major reasons was that when you react an acid and an alcohol, you get water split out. And if that water starts to accumulate in the product, the chemical reaction will stop. Forskarna använder en specialbyggd destillationsapparat för att avlägsna de sista vattenmolekylerna som hejdar den kemiska reaktionen. Julian Hill waited for days and days until he thought the chemical reaction was completed. And then at the end of this period of time, he broke open the apparatus carefully. He had a warm mass of resin, and he stuck into it a glass stirring rod. And he pulled it out. And
what he said was that I found I had a festoon of fibers. What a marvelous word, festoon of fibers. This was a fiber that had enough strength to be a textile fiber like cotton or wool or silk. No one had ever done this before. I don't think it's hard to say whether anyone even thought it was possible. Tyvärr har fibern inget kommersiellt värde eftersom den varken står emot lösningsmedel eller värme. Men eftersom Carruthers nu har visat hur polymererna är uppbyggda så anser han att hans uppgift är slutförd. Den kommersiella delen är han ointresserad av. När Charles Stein har befordrats så bestämmer hans efterträdare, James Bolton, att utvecklingsarbetet ska fortsätta. Carruthers agonized about what he should be doing, whether he should follow his true interests in purely scientific work or whether he should try to do more practically oriented work and please his superiors. Han har haft problem med depressioner och nu är en ny på väg. Han börjar dricka kraftigt och vissa dagar kommer han inte ens till arbetet. One of his friends said that he knew that Carruthers had carried a small capsule of cyanide in his pocket all the time. No one ever saw him ready to use it. Nevertheless, it was well understood that he always carried the poison with him that he could eventually use to kill himself. Bolton dealt with him very delicately. But it does seem that for some reason, in early 1934, Bolton was able to convince Carruthers to go back and take another look at the fiber problem. I maj 1934 lyckas han få fram en stark och elastisk fiber som klarar höga temperaturer. Namnförslagen är många och till slut så fastnar man för nylon. Carruthers was by now the foremost polymer chemist in the world, but success did not help the man. Success made his problems worse in some ways. He felt tremendous pressure to duplicate his success. Nylonet blir hans sista genombrott. Han mår allt sämre, varken vänner eller terapi verkar att hjälpa. Våren 1937 tar han sitt liv genom att svälja det cyankaliumpiller som han burit med sig i åratal. Han hinner aldrig få det Nobelpris som många anser att han förtjänade. Carruthers' discovery was really the turning point in the synthetic material revolution. Having done that, fiber, rubber, and plastic became available to us by modifying the techniques that Carruthers first invented. Den kommersiella revolutionen börjar när DuPont startar massproduktion av nylon. Företaget tillverkade sitt nylon av så billigt och vanligt material som kol. The thing that Stein said in the announcement, which was remarkable public relations, but I think largely accidental, was he said that from materials as common as coal, air, and water, you could produce silk. And this is magic, right? This is alchemy. DuPont siktar först på marknaden för silkesstrumpor. Nylon håller längre än silke. Och med hjälp av maskiner så kan nylonstrumporna framställas av en enda fiber. Nylonfibern är så stark att strumporna kan göras nästan osynliga. Nylonstrumporna tar slut så fort de kommer ut i butikerna.
Och nylon är bara början. Andra polymerbaserade syntetiska produkter som plast och konstgummi följer snart efter. När vetenskapliga metoder tillämpas på marknadens behov så kan resultatet bli en revolutionerande teknik. I slutet av 30-talet så tar man för givet att vetenskap och teknik är nyckeln till ett bättre liv. Framstegstron konkretiseras i New York. I hereby dedicate the World's Fair, the New York World's Fair. Och nu sänder man också bilder till ljudet. Invigningsceremonin lanserar den begynnande kommersiella televisionen. Tron att tekniken kan skapa en bättre värld var som starkast under världsutställningen 1939. Men verkligheten, den blev en annan. Och detta var alltså det första programmet i vår serie om det fantastiska seklet. I program nummer 2 så ska vi berätta om den kanske största tekniska revolutionen någonsin i mänsklighetens historia. Hur det gick till när den fantastiska datorn skapades. För 50 år sedan så var det stenålder för datorerna. De var primitiva och stora och tröga. Men snart så blev det en livsnödvändighet för supermakterna att göra dem bättre. Det kalla kriget och Sputnik tvingade fram en rasande utveckling. Det handlade om sekunder och minuter om fienden slog till. Men de nya datorerna blev också en förutsättning för färderna till månen. Datorerna blev allt mer sofistikerade och allt viktigare för kommunikationen inom världssamhället. Det fantastiska seklet. Och till datorernas underbara värld ska vi alltså återkomma i nästa avsnitt i den här serien. Men innan dess så går det bra att titta på Nova från Norrköping. Novas nästa program sänds om en dryg vecka och på en måndag. Vi på Vetenskapens värld är tillbaka om 14 dagar och hoppas förstås på ett återseende då. Tack för oss.